Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, mina ärade syskon i islam. Det här är den sista delen, inshallah, av serien Varför ber du inte? Jag vill fråga dig som tittar just nu, du, om du är muslim, varför ber inte du? Att be islam, det är inte någonting storslaget och mashallah, du är jättereligiös. Alltså bönen är islams andra pelare. Som muslim så bör man be. Alla profeten sallallahu alaihi wasallam följeslagare bad. Radiyallahu anhum ajma'in. Jag vet att vissa som har sett den här serien, de här delarna nu av den här serien, de har börjat be, alhamdulillah. Det har varit en jättegod respons och där vill jag också, därmed vill jag även tacka alla som har hjälpt till att dela, likea, kommentera och så vidare. Må Allah belöna er alla, amin. Sen har vi de som har börjat fundera på om de ska börja be, alhamdulillah. Sen har vi säkert en starka person där ute som tycker att han är radikal, han är extrem. Varför ska man börja be? Låt mig säga så här. I islam är bönen den andra pelaren. Och allt i islam, alla påbud och förbud och liknande och förbud, de kom under en 23 års tid via ängeln, via Allah, via ängeln Jibril till Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Eller hur? Det känner ni till. Utom en sak i islam. Det var ett påbud som Allah lät profeten sallallahu alaihi wasallam själv komma upp till den högsta himlen för att ta emot. Och det var bönen. Det var 50 böner i början och sen reducerades det till 5 böner, men man får ändå belöningen av 50. Och det här är för att visa vikten av bönen. Att profeten själv sallallahu alaihi wasallam togs upp på himmelsfärden för att träffa Allah, för att få bönen. Eller hur? Och jag tror att vi vid det här laget nu har avvisat och avtäckt de mest kända tvivel som folk har haft när det kommer till att inte be. Och jag lovar er mina syskon, wallahi, jag har inte gjort den här serien för att trycka ner någon där ute eller tro att jag är bättre än någon annan. Det är inte det det handlar om. Utan jag har gjort den från mitt hjärta till era hjärtan, för jag önskar att vi alla börjar be. Så att vi alla hamnar i paradiset. Må Allah ge oss alla paradiset, amin. Och du som tittar, om du inte är muslim, så råder jag dig som en icke-muslim att även läsa om islam och kolla vad islams budskap, vad handlar religionen om. Och jag ber Allah att han vägleder dig också. Amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.